15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 8, V64-5, dagens dubbel 1, V4-3, V3-1. Åbetravets storserie 2022 omgång 1. Här startar inte hästarna 3, 4 och 12. Och vi har cirka 100 meter kvar till start. Och där startbilen lämnat fältet inifrån nummer 2 Alessia. Utifrån även nummer 7 Jersey Girl. Då har vi galopp för nummer 2 Alessia. Till täten istället nummer 7 Jersey Girl. Som leder före nummer 5 Wiki Wacky Woo. I andra spår finns även som första häst 6 Glorious Rain. Så nu avancerar framåt och upp utvändigt om ledaren. Och när vi kommer ur den första svängen så har vi ledarskift i del 6 Glorious Rain som tar över ledningen. Vi passerar 500 meter på 14,3. Längre ner som första häst i andra spår 9 Princess CS. Som fyra på innen ett Helsinki Newport. I andra utvändigt 13 Västerbo Garon. I tredje utvändigt 11 Ritzi Brodda. Där finns som femma på innen 10 Peppis Pearl. Avslutar det gör 8 Ultraviolett. Då kommer attack via tredje spår från nummer 13 Västerbo Garon. Samtidigt som vi varvar på 16,9. Följledande nummer 6 Glorious Rain. Nu med 13 Västerbo Garon snett utvändigt. I ryggen 7 Jersey Girl, andra utvändigt 9 Princess CS. Så ser ställningarna ut här när vi har dryga 850 meter kvar till mål. Så har vi ledning för 6 Glorious Rain, 13 Västerbo Garon utvändigt. Då kommer attack via tredje spår från nummer 11 Ritzi Brodda samtidigt som det passeras 1500 meter på 15,8. För nummer 6 Glorious Rain, 13 Västerbo Garon utvändigt, 11 Ritzi Brodda, 8 Ultraviolett tar sig fram via spåren längre ner. Vi är inne i slutsvängen, ledare gör Glorious Rain, Västerbo Garon utvändigt, andra ut 11 Ritzi Brodda. Där bakom 8 Ultraviolett, vi är strax inför upplopp i det 8:e loppet, ledare gör Johan Steiner med nummer 6 Glorious Rain. 6 Glorious Rain försöker att rycka ifrån de övriga när vi är inne på upploppet och har nu en klar ledning med hundringen kvar till mål. Bra avslutning långt ut från nummer 8 Ultraviolett, men segern är klar. Det är onsdagen igen. 6 Glorious Rain. Då var resultatet klart i lopp 8. Här segrar nummer 6, Glorious Rain, Johan Untersteiner. Två blev nummer 8, Ultraviolet, Bo Falsig. Och tre blev nummer 11, Ritzi Brodda, Henriette Larsson.
Ja, nu har vi Anna Roser igen. Johan Unterstein, han vet i alla fall hur man hittar hit ikväll. Stort grattis. Tack så mycket. Ja, vad kan vi säga om Glorious Rain? En häst som jag tyckte började väldigt fint förra året och hade höga tankar om. Men sen blir det strul och det blir bara galopper. Och vi hittade en lös benbit i en kota och valde att operera bort den och börja om på nytt lite. Och nu är här igen och det känns ju bra att det har börjat så här bra. Visst kan det vara så att hästar som kanske börjar lovande och sen ebbar det ut lite grann, att det kan vara dolda saker eller andra problem under vägen då som kan ställa till det. Ja, det mest oroande är om man inte hittar något fel såklart och inte hittar det, vad det är som stör hästarna, om det är något som börjar krångla. Men fick bra feeling för att vi hade hittat rätt direkt när veterinären sa det och hur det låg till, och även efter när vi opererade hästen där, att det var nog detta som kan ha spökat. Och ja, hon har känts fin uppträning tycker jag, och stark i jobben, så att även om hon inte var absolut inte maxad för det här loppet, så hade jag en väldigt bra känsla. Hon har så lite pengar på sig gentemot kapaciteten hon har tycker jag, så att så löste det sig bra idag, kunde glida till ledningen och tänkte att nu är det ingen, är hon bara frisk nu så är det ingen som slår henne. Stort grattis till det här, får vi se om du kommer tillbaka med Onas Vesa Brolan om några minuter. Tack så mycket. Johan Unterstein igen, Glorious Rain.